ena dagen som bryter ner socker liksom. Ja, du kan ju till och med, vad heter det? Autobrewer syndrom. Du kan äta gäst och socker och odla en bakteriekultur som producerar etanol i magen på dig själv liksom. Så vissa har det liksom, autobrewer syndrom. De kan inte äta socker utan de blir fulla, för magen gör det till en jävla alkohol. Det vandrar du i. Ja, precis. Då läste på dem. Någon hade gett sig själv det. Någon sån här roomie liksom. Han var snål och ville bli full på socker. Så han skaffade det till sig själv liksom. Men han fick ju jävla problem. Ja, okay. Sen, och det är ju socker i allt liksom. Men jag har alltid lite tips. Jag har en Snickers torska på det här. Fy fan. Blir bjuden på en tårta på jobbet. Blir lite dränkig. Tafsar. Ta en bit med Martin. Vad flörtar jag? Ja, nu. Vi blir alfa. Frispråkig. Utanför gränserna. Nej, du. Ja, men precis. Man blir vad man äter. Ja, så